här sitter jag med en laptop. Och jag hade så väldigt gärna velat se mina anteckningar när jag visar min PowerPoint. Och det går faktiskt. Det gäller bara att hålla tungan rätt i munnen. Det första jag gör är att sätta igång min PowerPoint i bildspelsläge. Så jag går till PowerPointen och kör igång den i bildspelsläge. Och sen behöver jag ta mig tillbaka till Zoom. Det kan man göra på lite olika vis. Min dator är Windows så att jag har fönstertangenten. Jag trycker ner den så har jag mina menyer här längst ner och så väljer jag att jag vill gå tillbaka till Zoom-mötet. Hej, här är jag. Och nu vill jag dela skärm. Och då är det viktigt att jag ska dela PowerPointen i bildspelsläge. Jag väljer den och så trycker jag på dela. För att känna mig fullständigt trygg med det jag gör så trycker jag ner den lilla knappen du skärmdelar. Då får jag ett förhandsgranskningsfönster här. Och det jag ser i det fönstret, det är exakt det som mina deltagare kommer att se. Och nu när jag känner mig trygg med det, då kommer själva tricket. Jag högerklickar i min presentation och så väljer jag visa föredragshållarvy. Och titta här. Nu har jag föredragshållarvyn på min skärm. Men alla deltagare i mötet, de ser fortfarande presentationsvyn. Och den kommer att hänga kvar ända tills jag tar stoppa delning. Då kommer jag ju att komma tillbaka till Zoom-mötet igen. För att det här ska fungera så är det alltså viktigt att du delar i bildspelsläget innan du växlar till föredragshållarvy. Det funkar alltså inte att dela hela skärmen. Och som jag visade innan, håll koll på den lilla rutan du skärmdelar så att du kan känna dig alldeles trygg med vad det är för någonting som du visar i mötet. Lycka till!